han som hade plockat på den här hålet. Tänk på om det King Kong är med en gång, han är... Fy till helvete. Han så pratar på högt hallå men. Är det så på högt då? Ja, han som är lagaren, han som pratar. Kan man skålira han som snackar idag? Ja, nå så är det. Han snackar på högt. Fy, det är helvete alltså.